IP. Titta på schemat. Massor av roliga ämnen. Musik, oj, svenska, matematik. Men var är samhällskunskap? Och var är biologi? Och varför står det IP-tid på onsdagar? Vad är IP? IP är det bästa i skolan. IP betyder integrerade projekt. Kan ni säga efter mig? Integrerade projekt. Integrerade projekt. Bra! Jaha, vad gör vi där då? På IP-tiden kommer vi att arbeta med olika saker. Några kommer att arbeta med kroppen. Vi kommer att jobba på olika sätt, olika lektioner, med alla ämnen och svenska. Till exempel. IP. En hjärna. Muskler. Biceps. Triceps. IP. 2, 3, 4. Kroppen. Den är fantastisk. Kroppen. Magen, ben och armar. IP. Kroppen har 10 fingrar på en människa. Hur många fingrar har 3 människor? Men ska vi inte lära oss svenska? Men svenskan finns i alla ämnen, under alla lektioner. Tänk bara när ni såg en hjärna. Det är substantiv, singular. Muskler, det är substantiv, plural. Och mycket, mycket mera. IP. Ibland åker vi ner till stan på IP-tiden. Ibland åker vi ner till stan. För att lära oss mer om Sverige och hela världen. För att lära oss mer om Sverige och hela världen. Yeah. Och i slutet av varje IP har vi ett prov i svenska. För att du ska lära dig så mycket som möjligt. Vi ses på IP-tiden. IP.